Sten Nilsson som är professor och internationell skogsexpert är på väg in i paneldiskussionen. Han kommer ansluta om ett litet tag. Men fram tills dess så säger jag välkommen tillbaka till Lena Gustafsson som är professor emeritus vid SLU i Uppsala och även Tommy Ek som vi hörde för ett litet tag sedan, biolog vid Naturvårdsverket. Varmt välkomna tillbaka. Vi har frågor från publiken och jag tänker att vi i vanlig ordning lämnar över till Mark att ställa den första frågan. Varsågod Mark. Ja, och den här frågan handlar om de mest värdefulla skogarna versus landskapet i stort. Hur kan man se till att man har ett landskapsperspektiv när fokus är så mycket på de mest värdefulla skogarna? Vem vill börja? Ska vi börja med Tommy? Jo, men samverkan i landskap och grön infrastruktur är ju väldigt viktiga saker. Och det som är viktigt i skogsutredningen är att när man jobbar med grön infrastruktur så får det inte vara så att man pekar ut och gör nya inskränkningar i markanvändningen utan ersättning om man passerar det som kallas för intrångströskeln då. Tanken är ju att man istället, vi bejakar det. Jag tycker att Stena beskrev det väldigt bra med olika privata initiativ och så vidare. Att här när vi byter fokus nu till frivilligt skydd, om man nu väljer att göra det, då är det upp till markägare och andra organisationer och sådär, skogsägarorganisationer att få till en bra samverkan i landskap. För samverkan i landskap är superviktigt. Lena Gustafsson, vad är ditt inspel på frågan? Jag tänker kanske så här att samverkan i landskapet och titta på landskapet, det handlar ju mycket om framtiden. Vad man skapar för framtida skogslandskap. Och då är de här nuvarande värdekärnorna jätteviktiga, men vi måste också se hur vi restaurerar och få ytterligare värdekärnor i framtiden och hur de hänger ihop. Så att det gäller att ha ett framtidsperspektiv tycker jag. Och det har man i på landskapsnivå. Ja, jag förstår. Mark, vad har vi för nästa fråga till panelisterna? Det är några frågor som handlar om det där med frivillighet och krav. Är det inte lite naivt att tro att man löser allting frivilligt? Och hur kommer det sig att en industrigren, nämligen skogsbruket, ska göra en massa saker frivilligt? Ska vi inte satsa på tydliga krav och normer som man har för resten av industrin? Då börjar vi med Lena. Vad tycker du? Oj, det är en svår fråga för en forskare, men det ska väl vara samma regelverk för olika industrier, så är det så att det finns tydligare regler, mindre frivillighet för andra industrier, så kanske det, då ska man väl fundera på det. Men i skogsutredningen så har jag förstått att det finns en bakdörr, så att om det är så att det är områden som har självklart mycket höga naturvärden så kan man gå in och göra som förut, att man tar bort frivilligheten. Så man har skapat en sån bakdörr. Tommy, vad säger du? Ja, men precis så. Det man ska komma ihåg med skogsutredningen är att den har ju utrett de här frågorna utifrån sitt direktiv. Och i direktivet står det att man ska bygga vidare på den svenska modellen och frihet under ansvar. Så det är ju på det sättet. Vi har inte utrett alternativet att inte ha frihet under ansvar. Men däremot så har vi ju konstaterat, precis som Lena säger, att det finns ju omistliga värden som vi har kallat för särskilt angelägna allmänna intressen där det nuvarande skyddssystemet trots allt ska finnas kvar, till exempel för ekskogar, kalkbarrskogar och några andra typer, och för hela det stora fjällpaketet också där det nuvarande arbetssättet för formellt skydd ska råda. Mark, vi går vidare till nästa fråga. Ja, då har vi fått en fråga om de fjällnära skogarna. Och man konstaterar att mycket av de fjällnära skogarna kan ju inte avverkas.
Är det då försvarbart att lägga en massa pengar från statens sida på ett formellt skydd av de här skogarna? Ja, det där var precis vad jag... Det var bra att jag fick den frågan, för det var egentligen med att berätta i slutet. Att redan i dagens lag, med dagens lagstiftning och de domstolsutslag som vi har haft, då är statens intecknade kostnad för den fjällnära skogen redan 7 miljarder kronor. Alltså de markägare som får nej i sin tillståndsansökan för att avverka fjällnära skog med höga naturvärden, de har ju rätt till en ersättning. Redan idag, om man räknar ihop den ersättningen, det är 7 miljarder kronor. Och fjällskogspaketet är ju även strax nedanför den fjällnära gränsen. Och där är det i huvudsak nyckelbiotoprika fastigheter som berörs. Och där utredningen bedömer att de måste man också ersätta. Så att en väldigt stor del av de här 14 miljarderna kronor är redan intecknade statsfinansiellt. Så kostnaden är egentligen inte alls så stor som... Och här behöver man läsa utredningen och läsa konsekvensbeskrivningen till fjällskogspaketet. Lena Gustafsson, av de 1300 sidor som utredningen består av, hur mycket har du hunnit plöja igenom? Får jag kommentera lite grann den här förra frågan? För att självklart får du göra det. Jag är lite så där bekymrad över den här stora satsningen på fjällnära, för att man lägger alla ägg i samma korg. Men jag tycker det är bra ärligt att man erkänner att det inte är för biologisk mångfald artbevarande, utan det är mer för ekosystemmångfald. Det tycker jag är riktigt. För mervärdet av att skydda mer fjällskog, det är väldigt lite för arterna, för att det finns stora populationer där redan. Men jag är lite bekymrad över vad som händer med de här naturskogsresterna som finns kvar i norra Sverige. Och de skogarna avverkas nu. Och jag är också bekymrad över faktiskt de sydsvenska skogar som avverkas nu, därför att de inte har, man har inte hittat dem i nyckelbiotopsinventeringen. Och det där gör ju att det får ju konsekvenser där, att man satsar på fjällskog. När det gäller jag har inte läst hela utredningen. Jag har läst sammanfattningen och jag har faktiskt bläddrat igenom det mesta och läst valda delar. Men inte alls mycket. Mark, vi går vidare till nästa fråga under tiden som vi försöker koppla upp Sten Nilsson också, ska jag ju säga. Så vi jobbar febrilt med att få till den tekniken. Varsågod Mark. Tack. Här har vi ett spännande förslag. Har ni, någon av er, funderat på att inrätta skogsvårdsförbund på liknande sätt som vattenvårdsförbund och luftvårdsförbund, så att de som påverkar kan visa att de klarar nivåerna? Lena, du får börja. Alltså jag kan ingenting om det måste jag ärligt erkänna. Jag lämnar det till Tommy, jag tror att du kan mycket mer. Ja, då går frågan vidare till Tommy. Ja, det är ingenting vi har utrett i skogsutredningen. Jag försöker vara noga som ni hör nu med att jag är skogsutredningen idag. Så, och det har vi har inte tittat på den typen av lösningar då. Jag tittar på samverkan i landskap. Det skulle kunna vara ett sätt att komma vidare framåt i den frågan, men inte med någon typ av liknande formellt system som i vattenlagstiftning och annat sånt här. Jag förstår. Då är tiden mogen för nästa fråga från publiken. Ja, och innan jag tar en specifik fråga så tänkte jag nämna en kommentar också. Absolut. Som jag inte förväntar mig något svar på annat än kanske från mig själv. Okay. För det har kommit in en synpunkt från LRF Skogsägarna, att vi pratar ju väldigt mycket om skogsägarna. Varför pratar vi inte med skogsägarna på den här? Det gör vi just precis nu i och med den här frågan. Men vi har ju inte bjudit in en skogsägarrepresentant, och det är absolut någonting vi kan ta med oss till kommande konferenser också, och det har vi funderat på. Den här konferensen handlar ju inte specifikt om skog. Just nu är vi inne i ett skogspass och vi vill hemskt gärna höra skogsutredningen och en professor med insyn i skogens biologiska mångfald. Men det tar vi med oss till nästa gång, tänker jag. Där har ju faktiskt skogsutredningen diskuterat. Så jag skulle faktiskt vilja säga där att vi har ju många förslag för att få till en bättre dialog mellan de olika parterna och en minskad polarisering i skogssamtalet, och jag dristar mig till att
säga att den här skogsindustrirapporten som kom alldeles nyss om biologisk mångfald, den tycker jag är det är ett väldigt bra steg mot en sån här dialog. Och jag tycker att frågeställaren ställer en väldigt relevant fråga och som vi alla i skogen behöver ta till oss. Vi måste prata mycket, mycket, mycket mer med varandra än om varandra. Om jag får flika in något där så tycker jag att jag tror att det blir lättare att prata med varandra om vi pratar i termer av lösningar. Det är så lätt att vi fastnar i vad är skog och hur mycket är det skyddat och så definitioner och man bara står och stampar. Men jag tror att om man samlas och diskuterar förslag och mer konkret, då tror jag att då blir det förhoppningsvis en diskussion och inte en debatt. Jag förstår. Stort tack för det inspelet, Lena Gustafsson alltså. Och nu kan jag glädjande meddela att vi också har Sten Nilsson med oss på tråden. Kan vi också höra dig, Sten? För vi kan se dig. Ja, jag hör dig väl. Och du hör oss? Ja. Det är ju toppen. Varmt välkommen till paneldiskussionen, Sten också. Ja. Då går vi vidare till nästa fråga från publiken som Mark ska läsa upp. Ja, då får jag väl ta en fråga som kanske handlar om möjliga lösningar. Vad har vi för verktyg till skogsägare för att de ska kunna planera naturvård eller frivilliga avsättningar med landskapsperspektiv och så att de har konnektivitet med andra områden? Jag skulle vilja bolla den frågan först och främst till dig, Sten. Vill du börja med att ge dina inspel på den frågan? Ja, det är ju vad man har tangerat tidigare. Det är väldigt mycket fråga om en utbildning och här har ju då privatskogsbrukets organisationer ett ansvar. Men även naturligtvis Skogsstyrelsen, att man har en effektiv rådgivning. Och rådgivningen har ju minskat dramatiskt inom Skogsstyrelsen, så att det finns möjligheter. Vill Lena eller Tommy ta vid? Jag kan säga att det finns ju en bra initiativ till exempel av Södra, att de har infört naturvärdesregioner som de jobbar med. Det är lite mer storskaligt, men att de ändå säger att om du är skogsägare och jobbar i den här delen av Södras område så ska du tänka speciellt på det här. Så att vissa skogsägarföreningar jobbar ju själva med det här och försöker utveckla råd till sina medlemmar. Stort tack. Tommy, vill du komplettera någonting innan vi går vidare till nästa fråga? I skogsutredningen så nämns ju vikten av kunskap och naturmiljöbeskrivningarna tycker vi är en väldigt, väldigt viktig sak där man kan hjälpa markägarna med den kunskap som man behöver, typ en nyckelbiotopsliknande kunskap då. Men även flera rådgivningssatsningar här och samverkansförslag, så det finns absolut vägar framåt. Stort tack för det. Då går vi vidare till nästa fråga från publiken. Mark, varsågod. Och den är i samma bana, fast kanske lite mer konkret. Vart kan man vända sig som skogsägare för att få hjälp med en sån inventering om man nu inte har råd att anlita någon expert? Eftersom Sten blev insläppt ganska sent in i paneldiskussionen så vill jag gärna börja med att ge ordet till dig, Sten. Har du några tips eller rekommendationer? Nej, men det ligger ju i linje med vad jag sa tidigare, att är man medlem i en skogsägarförening så får man ju vända sig till skogsägarföreningen och sen får man ju vända sig till Skogsstyrelsen att få den hjälp man behöver. Har vi något inspel från någon annan utav talarna kring den här frågan? Ja, tanken i utredningen är ju att den här naturmiljöbeskrivningen ska vara gratis och vara för småskogsägarna. Medans vi pratar lätt om småskogsbruket i det här fallet, men hittills har ju skogsbolagen och så vidare stått för sina egna inventeringar och sina egna landskapsplaneringar och så vidare. Och det är ju tanken att det naturligtvis ska fortsätta, och då kan man fortsätta med sina nyckelbiotoper precis som vanligt. Det finns inga problem med det, utan det är den här gratis naturmiljöbeskrivningsinventeringen ska ju vara hjälpen för småskogsägarna från staten. Och i övrigt håller jag med Sten helt. Kunskapen ska ju finnas i skogsägarföreningar och kunna hjälpa markägare därifrån. Absolut.
Lena? Nej, jag har inget speciellt att tillägga om det. Det behöver man inte ha på alla frågor. Då går vi vidare till nästa fråga från publiken. Varsågod, Mark. Mm, och då tar vi kanske lite mer visionärt. Hur ska vi få sammanhängande stora lövskogar för till exempel vitrygg i hackspett? Finns ju inte direkt någon lövskogsindustri att bygga på. Jag dristar mig till att börja där också med sten faktiskt. Vill du börja med att svara på frågan? Ja, det är ju ett problem att vi inte har tillräcklig industrikapacitet på lövanvändning. Och framförallt har vi ju inte industrikapacitet som genererar höga värden, förädlingsvärden. Utan huvudsakligen går det ju till lövet till massaindustrin. Så att här krävs ju en utbyggnad av industrikapacitet för att det här ska fungera. Tommy och Lena? Jag såg med glädje att man har tagit fram förädlad björk nu som producerar bra mycket mer än den oförädlade björken. Så att jag tror att man ska satsa på förädlingsprogram också av lövträden så att de får en högre produktion. Tommy? Ja, om jag tar så att säga naturvårdssidan av det, jag håller absolut med Lena och Sten på alla sätt och vis. Men för övrigt, om man pratar om skydd av stora lövskogar eller så, det föreslår vi ju att det ska beslutas av politiken och avvägas mot klimatmål och behov för bioekonomi och så vidare. Så vi har inget konkret förslag om det i skogsutredningen. Från lövskog till, vad kommer nästa fråga att bli? Det är ju spännande. Man vill bara kasta panelisterna ut i det okända. Men jag har ju lyckats svara bra, mycket bra hittills. Så varsågod, Mark. Ja, nästa fråga handlar om ett väldigt välkänt begrepp. Pågående markanvändning. Är det något som ni har funderat på, framförallt i skogsutredningar men även annat? Och bör det omdefinieras vad som är pågående markanvändning? Vem vill börja? Jag avstår. Jag kan väl bara kort nämna då att det är ju igen, skogsutredningen har ju skulle ju inte ändra liggande politik generellt sett. Men så vi har inte liksom fört något resonemang kring pågående markanvändning i stort. Däremot i fjällen, i fjällskogen, så föreslår ju utredningen att skogsbruk ska vara pågående markanvändning även ovanför fjäll nära gränsen. Så att markägare ska få ersättning ifall skogsbruket inskränks i reservatsbildning till exempel. Mm. Sten Nilsson? Ja, jag har väl inte så mycket att bidra därmed, men ett antal miljömålsberedningar tillbaka i tiden hade ju som utgångspunkt en hållbar markanvändning, och jag tror att det finns mycket att hämta i det jobbet som gjordes då. Stort tack. Jag ska säga till dig som tittar och deltar att har du frågor som du fortfarande vill ställa så är det fullt möjligt. Då klickar du på knappen ställ din fråga till talare och skriver ner din fråga. Och glöm inte också att klicka på den här skicka-knappen så att det också registreras hos Mark här borta. Har vi några fler frågor från publiken, Mark? Varsågod. Och en fråga som har kommit in två gånger till och med. Oj, då måste vi ta den. Påminnelse. Den tar jag. Vad händer med den befintliga nyckelbiotopsdatabasen? Kommer den att vara tillgänglig i framtiden? Ja, just att den frågan är till mig då. Och det är ju det som är väldigt viktigt nu att konstatera, som vi aldrig har sagt så tydligt, är att skogsutredningen är ju nu på remiss. Och alla har möjlighet att skicka in sina remissvar innan den 1 april. Och sen kommer den att politiskt bearbetas. Så vi vet ju inte vad av det här skogsutredningen föreslår som kommer att gå igenom. Men det skogsutredningen menar, eftersom nyckelbiotopsregistreringen vilar på svag bräcklig grund som är att betrakta som ärendeanläggning, så ska de delarna som är en sammanvägd bedömning gallras bort. Så man ska ta bort i registret det som säger om det är en nyckelbiotop
eller ett objekt med naturvärde. Medan de objektiva data som är insamlade, mängd död ved, signalarter och så vidare, ska finnas kvar. Det är utredningens förslag. Så vi vill ha kvar all... Det är väldigt viktigt. Utredningen tycker att den här kunskapen som finns i nyckeldatabasen är jätteviktig och ska behållas, men på ett sätt som är korrekt och lagligt. Ja, då kan jag flika in. Absolut. Lena och sen Sten. Ja, att det låter bra för att för forskningen och även för ja, övervakning eller vad som händer med tillståndet i naturen, så är det otroligt viktigt att det där hela registret finns tillgängligt i framtiden där man har registrerat de här naturvärdena. Så att det låter betryggande att man, som jag tolkar det Thomas, tar man bort det här att det är antingen objekt med naturvärde eller nyckelbiotop. Det är det man tar bort. Man tar bort värderingen, men man tar inte bort informationen, alltså data. Exakt. Så att det låter bra. Sten, varsågod. Det är ju absolut nödvändigt att vi har en så kallad naturmiljöbeskrivning. Jag är kanske lite skeptisk mot att man släpper nyckelbiotoperna innan man har den här miljömålsinventeringen på plats. Den är fortfarande luddig i kanten. Principen är ju riktig och vi har ju tillgång till tekniker idag med laser och drönare där man kan bevaka skogen på ett helt annorlunda sätt än tidigare och nästan i realtid. Så det är ju vägen framåt, men jag hade hoppats att ni kunde lagt ett mer konkret förslag. Det hade väl varit bättre att hålla kvar nyckelbiotopsinventeringen tills det fanns ett nytt förslag, kan jag också tycka. Att det blir ett vakuum nu. Ja, precis. Inspel där. Jag måste bara säga att det är ju enbart av att juristerna eller utredningen har kommit fram till att det är inte lagligt att registrera nyckelbiotop på det här sättet. Det är absolut enda anledningen, och då kan vi knappast föreslå att vi ska fortsätta med den verksamheten till vi har något annat. Så vi bejakar verkligen fullt ut behovet av det här. Sen får vi se vad man kommer fram till den politiska. Det går ju att börja med en naturmiljöbeskrivning imorgon. Det är inget problem. Jag tror det är väldigt enkelt att ta fram den metodiken. Det är i princip nyckelbiotopsmetodiken, men man säger inte om det är en nyckelbiotop eller inte. Det går att göra om man vill politiskt. Så du säger, Tommy, det är, om vi döper om den så kan vi starta imorgon. Ja, det kan man göra. Eller man kan ge Skogsstyrelsen någon månad för att liksom göra i ordning systemet. Men det finns en färdig metodik i nordvästra Sverige som går att använda. Bra. Då går vi vidare till nästa fråga. Och om jag har förstått det rätt så är den frågan direkt riktad till Sten Nilsson. Ja, i första hand har kommit in ett helt gäng frågor som handlar om den bild som man får av Sverige internationellt. Och vi är ju femte största skogsvaruexportörer. Så hur har du sett några reaktioner på den här skogsutredningen? Hur förhåller den sig till EU-taxonomin? Och så, ja, hur ser man på oss internationellt med anledning av det här? Jag tror inte att skogsutredningen har satt några spår internationellt ännu, utan det är väl först efter den har remissbehandlats och vilka förslag, eventuella förslag som kommer ut ur det. Internationellt så har man ju ögonen på Sverige och man har ju en lite annorlunda syn än den vi har på oss själva. Man ifrågasätter ju hållbarheten i skogsbruket och vi är världsmästare i att producera virke, men vi är inte världsmästare på att producera hållbarhet. Och då inkluderar jag den biologiska mångfalden. Och här kommer ju då ett internationellt tryck
som vi då bland annat ser via taxonomin, men som även kommer in från finansvärlden. Och det blir ju, det är svårt att inte ta sig an. Man måste tackla de här frågorna, tror jag, på ett konstruktivt sätt, att man ser vad man kan göra med de här starka utspelen både ifrån EU och ifrån finansvärlden, och inte bara säga nej, vi vet vad vi ska göra och vi är bäst. Har vi inspel från Lena eller Tommy? Nej, men mitt intryck är väl också att vi har ofta en attityd att vi är bäst och att vi har den svenska modellen som är bäst. Och det gäller inte bara skogsbruk, utan svenska modellen är bäst på allt. Och det stämmer ju inte riktigt när man kommer ut och hör hur andra ser på Sverige. Så att jag håller med Sten. Och man har i Centraleuropa, där jag jobbar en del, där har man ju ett helt annat skogsbruk. Och man ser väl lite grann med förvåning på hur eller det är stor okunskap, skulle jag säga, om skogsbruket, dels i här hemma, men också är man förvånad över att det är så storskaligt kalhyggesskogsbruk och att det inte finns en mer alternativ. Tommy? Nej, jag kan bara säga att skogsutredningen har inte tittat internationellt på den frågan. Inte på det sättet internationellt och jämfört med de har mycket. Jag förstår. Vi kommer hinna med en fråga till innan det är dags för vår lilla lunchbreak. För en sak har jag lärt mig efter att moderera i 15 år, det är att man inte får dra över lunchen. Så en fråga hinner vi med till panelen. Varsågod, Mark. Ja, och det blir ingen enkel fråga, tror jag. Utan, det är många som vill veta lite mer om det här juridiska. Varför det har blivit ett problem just nu, och är det verkligen själva inventeringen som är problemet eller är det hanteringen? Och en jämförelse görs med ängs- och betesmarksinventeringen som ju också får konsekvenser. Så kan ni förtydliga lite grann det här juridiska aspekten? Nu är inte jag jurist, men jag antar att jag ska göra mitt bästa här i alla fall. Jag har jobbat med jurister nu länge. Problemet med nyckelbiotopsinventeringen är att resultatet är handlingsdirigerande och därmed ärendehandläggning. Och på vilket sätt är det handlingsdirigerande? Jo, för myndigheten är det handlingsdirigerande eftersom Skogsstyrelsen har ett arbetssätt och en kommunikation till markägarna som säger att om det finns en nyckelbiotop på din mark så är du skyldig att söka samråd enligt 12 kapitlet 6 paragrafen miljöbalken. Man har alltså gjort redan i inventeringstillfället, så har man kommunicerat till markägaren att så här måste du göra. Och det är felaktigt. Då är det en ärendehandläggning och inte en inventering. En sån ärendehandläggning måste följas av ett beslut som är överklagningsbart från markägaren. Det måste kommuniceras med markägaren som alla annan ärendehandläggning. Så det är det som man har kommit fram till. Sen är det även handlingsdirigerande för markägaren eftersom det är många som inte vill köpa virke från nyckelbiotoper. Så det är väldigt stora skillnader mot till exempel ängs- och hagmarksinventeringen. Vi har bara ett utrett nyckelbiotopsinventering, det vill jag vara jättetydlig med. Och där har man bedömt det på det sättet att det har inte gjorts korrekt. Korta det är väldigt bra kapitel att läsa om det i inventeringen för alla som är intresserade. Det är väldigt väl beskrivet, ska jag säga. Det är inte jag som har skrivit det, så jag vågar säga så. Stort tack, Tommy. Korta inspel nu från Lena och Sten. Varsågoda. Ja, jag... Om du vill. Det är inget krav. Jag har väl ingen kommentar till det alls. Nej, jag förstår. Nej. Då kan vi gå vidare till Sten faktiskt. Nej, det är ju likadant. Den juridiska biten lever ju sitt eget liv. Så att jag stämmer in i vad Tommy säger. Ja, det är ju som de brukar säga på juristutbildningen. Juridik är inte allt, men allt är juridik. Ja, precis. Lena Gustafsson, professor emeritus SLU Uppsala.
Sten Nilsson, professor och internationell skogsexpert, och även Tommy Ek, biolog vid Naturvårdsverket och även utredningssekreterare för Skogsutredningen. Stort tack för att ni ville delta i den här paneldiskussionen. Tack så mycket för att du fick vara med. Tack. Stort tack. Och ja, då är i alla fall min klocka 12 och det har nu blivit dags för lunchpaus. Passa också på att sträcka på dig lite också. Så ses vi här igen klockan 12:30.